Och nu, Rabalder, står vi och väntar på skurken. Och när skurken kommer, då är vi beredda att hoppa fram. Och så visar vi var skåpet ska stå. Jag tycker nog det här är den absolut bästa fällan vi någonsin har gillrat. Tror inte det, råttskallar. Oj! Lady! Det är lite mörkt där inne. Här har ni en upplysning. Vad är jag? Vad är det som händer, Rummel? Jag har ingen aning. Vad gör du, Rabalder? Dr. Franks mask. Aj, du tar fast henne då. Bye-bye, ostjärnor. Hon tog masken. Hon kallade oss för ostjärnor. Fram med mattan, Rabalder. Banzai, Rummel. Jakten på Dr. Franks mask. Ett av våra största fall någonsin. Bara vi landar mjukt. Mattpiska! Försiktigt, Rabalder! Fasligt! Akta dig! Ta ett lugna osten, Rabalder! Slit! Lolla mig då! Jappa! Woo! Lolla mig då! Det brukar vara Lady som jagar mig, men nu är det ju jag som jagar henne! Mattpiska! Woo! Härligt! Thank you.
härligt! Jag tror jag svalde en katt! Mm. Mattpiska! Omtumlande! Omskakande! Mattpiska! Efter en snattrande råttnappan! Mattpiska! Wow! Härligt! Det må vara en superskurkmask, men den är snygg än inte. Så där ja. Spegel, spegel på väggen där. Säg vem som snyggast i landet är. Jo, inte det du i alla fall! Billigt över, lady! Ge tillbaka Dr. Franks mask! Just det! Vilka är det du kallar oss stjärnor, va? Ostbågar, pucko! Bananer!